Hej! Jag heter Gustav Stenbeck och jag är miljöaktivisten som blev riskkapitalist. Och Ni kanske känner mig sen innan för jag har ju varit och föreläst för er både på universiteten, högskolan men även för näringslivet i omgångar under de senaste åren. Och Varje gång jag har varit på besök i Jakobstadsregionen så jag har jag känt att här skulle man ju vara mer. Och det är precis det vi kommer att göra nu. Tillsammans med Concordia så kommer jag faktiskt komma och besöka regionen under en längre period nu under sensommaren i slutet på augusti och början på september. Men innan dess så kommer jag finnas med både virtuellt och fysiskt under föreläsningar och olika typer av Q&As och andra spännande engagemang som Jakobstadsregionen regionen anordnar under våren. Och Tankegången bakom det här är ju just att jag vill kunna inspirera fler att göra förändring. Att se till att fler människor vill jobba med hållbarhet. Fler människor som kanske pluggar olika typer av saker idag känner att de vill antingen jobba med bolag som jobbar med hållbarhet eller starta egna bolag som jobbar med hållbarhet. Men jag vill även kunna prata för regionens alla bolag och inspirera till mer hållbarhet och det som sen är unikt med det här samarbetet det är att det kommer inte bara bli prata. Jag kommer även komma ut, jag kommer kunna besöka, jag kommer kunna praktiskt och handfast hjälpa just dig och just ditt företag att bli mer hållbart. Att bli hållbättre som jag gillar att kalla det. Så att du är mer rustad till att ta ditt bolag till nästa nivå. Och jag ser otroligt mycket fram emot att kunna göra det här. Och jag ser fram emot att träffa er alla Först digitalt under våren, sen på plats under Sustainable Branding Day som ska gå av stapeln i maj och inte minst på plats under sensommaren nu under 2022. Vi ses alla då.